Nu har jag använt mina programmeringskunskaper och byggt en enkel miniräknare som frågar om två stycken tal. Jag sparar de talen i varsin variabel som jag har döpt till A och B. Jag ska räkna ut vad summan av de här två är och sen skriva ut det resultatet tillbaka. Men tyvärr är det en del problem här och vi ska lösa dem. Och inom programmering så kallar vi generellt olika typer av fel för buggar i programmen. Men det finns tre olika slags fel som kan uppstå. Vi pratar här om syntaxfel, vi pratar om exekveringsfel och vi pratar om logiska fel. Och här kommer vi se exempel på alla tre. Till att börja med, om vi försöker köra det här programmet, så vill den inte ens börja. Det här är ett syntaxfel och det är ett språkligt fel, det vill säga vi har brutit mot språkets regler. Vi har inte följt den grammatik som finns. Och ofta handlar det här om att jag till exempel har glömt en parentes eller ett citationstecken eller stavat fel på något kommando. Och här, mycket riktigt, saknar jag en högerparentes. Så det finns en vänsterparentes här men aldrig någon avslutande högerparentes. Så Python vet inte vad jag menar här när den här högerparentesen egentligen ska dyka upp. Och därför kan den inte köra alls. Så det här är ett exempel på ett språkligt fel eller ett syntaxfel. Om jag sparar det här programmet och försöker köra det nu så kommer jag märka att det faktiskt startar. Och den ber mig om två stycken tal här. Men programmet kör inte färdigt utan vid något tillfälle så kraschar det här då. Och de här felmeddelandena kan ibland vara ganska långa. Men mitt tips är att läsa dem nerifrån och upp. Och den sista raden har någon beskrivning av vad för typ av fel som har inträffat. Den pratar om att jag försöker multiplicera. Och det jag multiplicerar här är olika strängar, vilket jag inte får göra då. Ovanför det så ser jag exakt vilken radkod som den försökte utföra här. Och det är den här som jag hittar på rad 3 i mitt program. Och om jag inte vet exakt var någonstans så står det också på raden ovanför att det här är just på rad 3. Det här betyder inte att det är fel på just rad nummer 3. Men det är där som programmet inte längre kan fortsätta. Och vi kallar det här för ett exekveringsfel. Vi har skrivit korrekt Python-kod men datorn kan inte göra det vi har bett den att göra. Om vi växlar tillbaka till programmet så är felet att jag försöker göra någon form av uträkning här. Jag multiplicerar och det förutsätter att A och B också är tal. Men när jag inte har sagt någonting så är de här strängar och strängar kan jag inte multiplicera ihop. Utan jag måste vara tydlig med att de här faktiskt är tal. Och nu är det tal som sparas ner i variablerna A och B som jag sen kan räkna med och få värdet som sparas i total. Så här ser vi också att felet var inte på rad nummer 3. Felet uppstår på rad 3 på grund av saker som har skett tidigare. Om vi testar att köra det här programmet igen så får jag återigen möjlighet att skriva in två tal. Och här får jag ett svar tillbaka som säger att A plus B är lika med 10. Men det stämmer ju inte riktigt. Jag borde ha fått 7 i så fall. Och det här är ett exempel på ett logiskt fel där jag har skrivit
korrekt Python-kod. Det är ingenting som har kraschat, men programmet har ändå inte gjort vad jag tänkte att det skulle göra. Och här är det vanligt att jag har till exempel råkat välja fel variabel eller som i det här fallet skrivit ett gångertecken istället för ett plus eller ett minus istället för ett delat med eller någonting sånt. Så vi ändrar på det och rättar då den här buggen, det här logiska felet, och kör en fjärde gång. Och då ser jag att den faktiskt startar, den kör färdigt och jag får det svar som jag förväntade mig.